Håkan, tankecoaching här. femte coaching också. Vi har ju två sajter. Femte coaching då riktar vi oss till privatpersoner och tankecoaching så har vi ju mera mot företag. Idag tänkte jag prata om någonting som jag både ser när jag tar in information utifrån och någonting som jag upplever själv och det är att det är många som mår dåligt. Det verkar som att vi börjar att må sämre och sämre. Och jag tror det finns en orsak till det också. Och Det verkar vara som att trycket i samhället ökar. Vi behöver prestera mer hela tiden. Man har inte tid att se till att människor mår bra för att göra någonting ännu bättre. Utan det ska göras bättre nu, hela tiden. Så att, och Det gör ju att många mår inte bra. Skolorna har tydligen också ett väldigt högt tryck tryck på sig för vi märker att det är många som går i skolan och många lärare som inte heller mår bra. Så att trycket i samhället verkar vara tuffare än någonsin. Eh, skräckpropagandan i mainstream är kraftigare än någonsin också. Så att följer man mainstream så får man ju väldigt mycket till sig som man inte mår bra utav. Så att Plus en massa andra saker. Så att totalen av det här gör att människor mår väldigt dåligt idag. Många, jag säger inte att alla gör det, men många gör det. Och det har vi märkt genom att det kommer fler och fler klienter till oss, individuellt. Vi marknadsför egentligen inte det, utan vi, vi har satsat på att föreläsa och utbilda större grupper i mentala förmågor för att må bättre. Men det har blivit att vi får mer och mer privata klienter och det är också liksom ett tecken på att det är någonting som har förändrats. Och de som kommer till oss, många gånger så är det väldigt lite som behövs för att få en människa att må bättre. Och en orsak till att vi mår dåligt, det är att vi inte tänker på vad vi tänker. Det är ingen som har berättat att vi ska tänka på vad vi tänker. För Vi hamnar i tankemönster som gör att vi mår dåligt eftersom tankar skapar känslor. Börjar man att tänka på vad man tänker och inse att de här tankarna gör att jag mår dåligt och att vi faktiskt kan välja att tänka på något helt annat. Och då mår vi bättre. Så att ett tips om du inte mår bra det är ju att börja tänka på tacksamheter. Tacksamheter i vardagen. Du är ju säkert en helt fantastisk människa. Det finns säkert jättemånga bra egenskaper med dig. Ta red, tänk på dem. Tänk på allt du är jättebra på, allt som du älskar med dig själv. Och är det ingenting du tycker om med dig själv, träna på att tycka om dig själv. För det är ju en jätteviktig nyckel till att må bra. Och, om du inte har något annat som du tycker är positivt, tänk vad skön kudden är som du ligger på. Täcket du har. Du har säkert vänner och familj och tak över huvudet. Det finns jättemycket att vara tacksam för. Många gånger, så personer som har råkat ut för en allvarlig olycka och hamnar liksom inom vården och kanske trafikolyckan och, sånt där. och efter en lång tid därefter när de har kommit tillbaka. De kanske sitter i rullstol eller vad som helst. Tappat ett ben eller någonting. Helt plötsligt så säger de att de mår bättre idag än innan olyckan därför att de har fått lärt sig att tänka. De har fått lärt sig att vara tacksam över saker exempelvis. Så att, varför vänta på en olycka? Börja vara tacksam nu. Träna på det. Ju mer vi är tacksam, ju mer får vi att vara tacksam för. Det är någonting som vi alltid skickar med personer som, som inte mår bra. En annan sak som är enkelt, som vi också alltid skickar med, det här är alldeles för bra för att inte göra, det brukar jag alltid säga på föreläsningar. Det borde vara lag på meditation. Tänk om alla människor skulle meditera 5, 10, 15 minuter varje dag. I samband med tandborstning exempelvis. Det ska vara lika naturligt att meditera som att borsta tänderna. Då skulle vårdcentraler och sjukvården ha betydligt mindre att göra. Vi skulle äta betydligt mindre mediciner. För att jättestor del av våra Eh, problem, hälsoproblem, beror på tankar. Och det är inte jag som säger det. Så Bruce Lipton kan du lyssna på. Han säger att 95 procent av våra bekymmer är ju tankebekymmer. Så börjar vi liksom ta kontroll över våra tankar, då börjar vi ta kontroll över våra liv. Eh, en del säger att man inte kan meditera. Det går inte att säga att man inte kan meditera. Det är bara att sitta ner och fokusera på andetaget i 5, 10, 15 minuter. Ja, men det kommer tankar säger en del. Ja men det gör det för alla, det gör det för mig också. Det är bara att acceptera. Det kommer tankar. Det är helt okej. Okay. Släpp den och så fokusera på andetaget igen. Vissa gånger kommer det mycket tankar, helt okej. Okay. Andra gånger kommer det mindre tankar. Jättebra. Varje dag, varje dag, varje dag. Utmana dig själv i 30 dagar, För får se vad som händer. Förmodligen så kommer du att fortsätta resten av ditt liv. Det är, det är för bra för att inte göra. Så bara de här två grejerna. Tacksamheter, meditation. Du kommer att må så mycket bättre. Testa du också. Om du inte prenumererar på kanalen, börja! kommer mer tips här. Vi hörs vidare. Ha det bra. Hejdå!